Säg skämt ut. Yes. De här var inne på... nu glömde jag bort vad jag sa. De här var inne på boken. Och sa de, vad ska vi skriva? Då tog jag fram en miniräknare och så sa jag, ni kan ju räkna ut vad ni ska skriva för någonting.